Robin Nilsson i trångmål löser ju det bra. Den uppfattningen från Kalle Wede. Istället här, Johan Bertilsson. Så tar sig igenom, Bertilsson skjuter i mål! 1-0 för Gävle IF. Florén. Bra inlägg, Florén, och ger ett jätteläge för Jonas Lantto. En fin parad också av Otto Marker. Adam Eriksson. Och det är en boll in mot Gustav Nilsson, och den är bra. En jättebra boll till Gustav Nilsson som får fritt nickläge. Han får liksom ingen fart på den riktigt. Och så kommer Lantto. Och Lantto är fri från kanten. Och avslutet blir ju tvunget att stressas när Adam Eriksson, nummer 13 i Falkenberg, kommer med sån ypperlig fart. Bra samarbete mot Florén, Lantto. Och här kommer då Belander mot Josa. Belander försöker ta sig förbi Josa. Matchen är slut och det är Gävle som vinner med 1-0. Och man vinner ju sammantaget klart rättvist mot ett Falkenberg som inte alls kom upp riktigt i den nivån man hade hemma mot Göteborg i förra omgången.